19. Funktionen f av x är lika med 18 plus 1,5x, där f av x grader Celsius är temperaturen efter x minuter, är en linjär modell för hur temperaturen steg i en bastu under 50 minuter. Beräkna temperaturen efter 20 minuter. Vi kan börja med den. 20 minuter. Så har vi funktionen f av x. Skriver A där, så att ni ser. Är lika med. Nej. Jag skriver hur många minuter är den direkt. Skriver A där. F av 20 minuter. Är lika med 18 plus 1,5. Multiplicerar med 20. Så har vi 18 plus 5, nej, 30. 1,5 gånger 2 är 3. Sen har vi 1 gånger 10, 30. Då är det 48 grader Celsius. B. När var temperaturen 75 grader? Så det betyder det här är blir 75 grader. Så 75 är lika med 18 plus 1,5 x. Har vi minus 18 där, minus 18. Så har vi, kanske jag kan flytta den lite. Är lika med, vad blir det? 7. Och den här blir 6, 57. Eller lika med 1,5x. Dividera med 1,5. Dividera med 1,5. Här har vi x är lika med. Jag tror vi får använda min räknare här. 57 dividera med 1,5. 38 minuter. Jag skriver 38 minuter. Så efter 38 minuter så har vi 75 grader. Efter 20 minuter har vi 48 grader. Vilken var starttemperatur? Starttemperaturen var 18. Så om vi sätter in C där. Starttemperaturen var 18 grader Celsius. Sen har vi, vad betyder det att F av 45 är större än 85. Det betyder att efter 45 minuter det måste vara större än 85 grader Celsius. Det får ni prova. Det får vi prova det. Det betyder bara att efter 45 minuter det måste vara större än 85. Vi ska prova det. F av 45 är lika med 18 plus 1,5. Det ser med 45. Använder jag min miniräknare så har vi 18. Plus 1,5 gånger 45. Och det är 85,5. Och då är det större än 85. Ja. Gör jag här lite nonsens här. Här kanske. Ja. Ange definitionsmängd och värdemängd till funktionen i den här situationen. Och i en bastu så har vi bara 50 minuter där, 50. Så x måste vara från startpunkten till 50 minuter max. Det är definitionsmängd. Det här är def-mängd. Och värdemängd. Det är någonting med i hela tiden. När det är 0 var det 18 grader. När det är 50 så gör jag det också. 18 gånger 1,5 gånger 50. Så får nej, 18 plus 5 gånger 50. Så får vi 93 grader. Grader.
grader Celsius. Så från noll, definitionsmängd är från noll, de har inte eldat än, till 50 minuter. Och får man 18 grader till 93, inte högre än så. Men om det är mer än 50, det blir högre där. Det har man hört många gånger. När sådana bastu VM och sådana.